Och där har vi Stockholm central. Nu är vi framme, så nu ska jag backa emot lastkajen och dra av ena pallen. Ja, men då lämnar jag den här då. Tack. Lossningen här gick smidigt, så jag är färdig för idag. Det har gått över förväntningarna bra. Jag tror att jag kommer hinna att parkera i god tid, så jag kan starta dagen imorgon. Det är riktigt gött.